Hej och välkomna till Sundhult. Idag befinner vi oss i det här hörnet av det gamla suggstallet där vi planerar att köra igång med någonting. Ja, vi tog över gården 2002, nästan 20 år sedan alltså. Och redan då så planerade vi att skapa en träverkstad i det här hörnet av det gamla suggstallet. Av olika skäl, randiga och rutiga, så har vi inte riktigt kommit fram till att det har blivit så än. Men nu tycker vi att det är dags att göra någonting åt det. En sak att vi nu har kommit fram till att det blir dags att göra någonting, det är eftersom det har funnits med i våra lilla plan som vi har gjort på vad vi vill göra med våra liv och hur vi vill utveckla gården och sånt. Bakom kameran där så har ni ju varit med och sett att vi har satt kylrum och börjat göra ordning för tvättrum och så. Men just det här hörnet så är det då tänkt att vi ska kunna arbeta med träbearbetning. Och ni som har följt oss med det här årets klimathjältepriset, så vet ni också att vi har pratat om att vi vill förädla vår egna skog lite mer och bli mer regenerativa på det. Och det är en bit i det, att vi vill ha ordningen en ordentlig träverkstad. Vi har några maskiner, vi har bland annat en bandsåg där borta. Vi har en liten rikt- och planhyvel och sen så har vi ju skaffat bland annat den här gyrokapsågen som det finns en speciell video om. Och så har vi också en liten bordsåg som är en sån här egentligen flyttbar som man har för när snickarna kommer ut och jobbar på plats. En liten sån såg som vi tänkte vi skulle kunna bygga lite omkring också. Men som ni ser där borta så är det ju en väldigt liten dörr för att kunna ta sig in och ut. Och idag så är det faktiskt så att vi har beställt en port så att vi ska kunna öppna upp bättre där för att kunna ta in och ut saker till den blivande träverkstaden. Det vi vill göra det är att vi ska ha in en port här och vi har valt att sätta hit en vikport tänkte vi som är ungefär 2,60 hög. Så den kommer komma ungefär till den här höjden här. Vi kommer utgå ifrån var dörren sitter idag. Och så 2,60 upp och så 2,5 meter bort här så vi kommer få en öppning som går hit bort ungefär. Som det kommer vara liksom en infart här. Och så kommer vi att placera ut våra träbearbetningsmaskiner och så i ett utrymme som vi skapar här. Utmaningar vi har, vi vill gärna ha någon mellanvägg. Det är gamla grisboxar som har varit här, vilket gör att det också är ett sluttande golv för alltså gödsel och så i de här grisboxarna skulle rinna ner gödselrännan så att golvet är lite sluttande, så vi får se om vi kan arbeta till det också efterhand. Det vi hemskt gärna skulle vilja göra som ett mellansteg, det är att kunna bearbeta stockar här och göra att bearbeta timmer till virke, byggnadsvirke eller lite så som vi kan använda på gården. Så det kanske blir någonting, ett mellanläge i alla fall, att kunna bearbeta stockar i det här utrymmet. Och då är det som sagt var, första steget är att få dit en port. Och vi har ju letat efter port, det vet ni att vi har pratat om på andra sidan vid kylrummet, att vi ville ha en port där också så vi kunde lasta och inför rekoringar och så. Har bevakat olika begagnat sidor, så här Blocket och sådana saker efter rätt sorts port. Det är ju lite knepigt för höjden är ju lite begränsad här. Många portar är 3 meter höga. Det går att få tag på begagnat och så. Men eftersom det här byggnaden har varit byggt för ett grisstall så är det lite för lågt för en sådan port. Därför har vi hamnat i valet nu att vi skaffar en helt ny port som passar för den här, på det här stället. Och fungerar det bra på det stället så kommer vi att sätta upp det på andra sidan också här sedan. Det är steg ett och det är en vikport med en genomgångsdörr så att man kan
istället för den här dörren så kommer det vara en genomgångsdörr i vikporten, eller så kan man då öppna på det andra. Så. Jag har tittat också på om man skulle kunna använda en vanlig garageport, ni vet en sån här som går upp i taket. Men det gör ju också att när den kommer upp i taket så skymmer man för belysning, och om man skulle vilja ha någon slags telfer eller alltså någonting så att man kan lyfta grejer, få hjälp med en liten vinsch så man kan hissa upp saker och flytta här inne också. Så då vill vi hålla taket fritt, och utåt, framförallt på den här sidan, så passar det inte med slagportar, för då kommer det ut för infarter i andra portar och så att då kan man inte ha öppet på bägge ställena samtidigt. Så därför blir det en vikport nu som ska komma i början på nästa år. Det var 11-12 veckors leveranstid på själva porten. Men vi har ju att göra först. När jag började att sortera och så här inne i det gamla grisstallet så var det ju massa grejer. Vi har en annan verkstad som kommer att bli mer metallinriktad nu, som också var full eller är full med saker. Och jag har sorterat upp lite på de här hyllorna, så nu får de här hyllorna flytta längre bort. Så det, jag vet att jag gjorde en film tidigare, det var nog i början på 2021 tror jag, att sa att det här blir ett 15-spel, och vi är verkligen inne i det 15-spelet med att flytta undan saker. Det man konstaterar, även om man vurmar väldigt mycket för återvinning, så hamnar vi nog någonstans här att vi måste göra oss av med, alltså slänga saker för att kunna få ihop det. Det är, vissa saker skulle man kunna använda igen. Det är inte mycket som går att sälja egentligen, för det är udda saker och det är ganska skräpiga saker så sett. Här kan de ha ett värde och fungera, men för någon annan så finns det betydligt mycket bättre val och enklare val att få tag i. Så en hel del gammalt virke gör vi i ordning till ved, så att vi kan värma oss av det i alla fall. Sedan så är ju målet att vi ska kunna ta hand om eget virke från skogen, så att det virket som finns här, vi kommer att kunna göra motsvarande fast eget då. Och målet är ju att kunna göra hela vägen med lite egen hyvel och lite andra saker, så att vi verkligen kan gå förädla träden hela vägen i skogen och så och då och där. Men vi får fortsätta arbetet här och se om vi kan få in en port här då i början av nästa år, och se om vi kanske kan ställa in någonting som kan hjälpa oss att bearbeta våra träd ifrån skogen till ämnen att bygga med här på gården. Vi har ju flera planer. Jag skulle vilja ha en vedeldad bastu. Vi skulle vilja ha ett skjul för ved som gör det lättare med vedhanteringen. Vi vill ju ha den här kunna ta emot gäster med ett litet regnskydd, ett tak, så att de inte blir blöta. Vi vill göra stängselstolpar, egna stängselstolpar. Vi vill också kunna renovera utsidan av den här byggnaden där panelen har blivit lite sämre på sina ställen. Så att vi vill göra en ny panel. Och framförallt så har vi gamla byggnader, ännu äldre byggnader med olika bredd på panelen, där vi vill kunna byta ut, och då vill vi kunna sätta upp. Man gjorde ju så för att utnyttja ett träd fullt ut, så såg man ju panel så långt ut det gick, och sen så fick man ju olika bredder, inte som det är nu där all panel är precis lika bred. Så när vi ska renovera där så vill vi ju kunna göra på samma sätt och såga fram med olika bredd. Det hade varit roligt att få göra ett golv, så att kanske kan vi få till någonting här för att ha en liten virkestork, så att man kan torka ämnet så att det blir riktigt tork. För det måste ju vara mer torrt om man ska använda det som konstruktionsvirke men använda det inomhus, än om man ska göra ett skjul eller någonting sånt som är ute, för då kan man mer använda green lumber, som de säger, över pölen där borta. Men det är ju fantastiskt, den här planen som jag berättade om, att vi kommer liksom igång med att göra en
virkesverkstad här nu, eller träverkstad här nu. Vi visste att vi ville göra det 2002. Vi hade till och med börjat att skissa på ritningar och grejer redan då. Men liksom, vi kom aldrig till skott. För några år sedan så samlade vi alla i Solskensfarmarna, det här företaget som vi har tillsammans med ett antal grannar. Och gjorde dels en plan för vad vi vill göra med Solskensfarmarna och dels en plan personligen. Vad man vill göra, liksom hur man vill leva sitt liv och sådana saker. Och i den planen så stod det bland annat, jag vet att det stod att vi ska bli betydligt bättre på den här rotationsbete, vilket vi har blivit. Vi skulle börja köra på HVO, vilket vi har gjort nu under sommaren. Även om vi har en bit att hämta HVO så har vi sett till nu att när vi kör våra traktorer och maskiner så går det på HVO. Även om vi får hämta det från stan och tar vi elbilen ner till stan och hämtar HVO så att vi kör på fossilfritt bränsle. När vi, som vi använder i lantbruket så att säga. Och vi kör även nu vår dieselbil, vår andra bil så att säga, på HVO. Och i den stod det också ett par rader hade jag på min att jag vill kunna arbeta mer med trä. Med de här maskinerna som vi haft med den här hyveln och så. Men de har stått så illa till så att det har varit jobbigt eller krångligt att använda dem. Så nu ska vi skapa en ordentlig yta här. Och likadant då att den här girsågen som vi skaffade, den kallas för timmermansgirsåg. Så den klarar lite grövre bitar att såga igenom och så. Och den här bogsågen, det är ju saker som vi köpte i somras när vi höll på med äggmobilen. Men med tanke på att vi ska skapa den här träverkstan, så att redan då visste vi att det var liksom inte bara köpt till det, utan att vi vill kunna använda det vidare i målet, i den här långsiktiga planen som vi skrev för några år sedan. Så det är riktigt roligt att se att de planerna som vi har lagt upp, att de fungerar, för vi började med dem för länge sedan i familjen också, och vi har bockat av rätt många punkter på dem, och vi ser att vi håller oss liksom i rätt riktning, men vi har en del kvar innan vi är där vi vill vara ordentligt. Sedan får man hela tiden uppdatera och förändra, och man provar ju och känner, är det här rätt väg? Bara man har rätt metod att arbeta utefter så blir det bra. Och det har jag pratat lite om i en film tidigare, jag tror det var i höstas någon gång, att hur får du saker gjorda, tror jag det videoklippet hette, som du kan titta på där. Sen är det ju så, livet går upp och ner, och i år har det varit ganska kämpiga, mörka tider, och hösten är mörk och så. Men man tar sig åt rätt håll hela tiden, försiktigt, och nu det har varit ganska ordentligt tungt här i höst. Men när man sätter sig och tittar på det här pappret som vi skrev för, jag tror det var 2019 i april någon gång som vi senast gjorde en uppdatering av den här listan. Men vi arbetar fram det enligt ett speciellt koncept i en speciell process. Och när vi gjorde den processen i april då 2019 tror jag det var, om man går tillbaka och tittar nu och ändå liksom känner, men jag har ju bockat av den, jag har bockat av den, jag har bockat av den. Även om jag inte har haft den listan framför ögonen hela tiden, så är det så att på det sättet som vi har arbetat när vi skapade listan, det gör att det finns här i huvudet. Och sen så har man liksom små påminnelser som finns runt omkring som gör att man tar sig åt rätt håll hela tiden. Och det var väldigt bra att sätta sig med den listan nu när man har känt sig ordentligt låg och ändå se att vi verkligen går åt rätt håll. Det går snett uppåt. Och det går liksom, även om inte allting går precis spikrakt uppåt, det går lite upp och ner och hitan ditan, så går det åt rätt håll mot hur man vill göra och skapa. Det kanske blir så att vi gör något för dig som tittar på video, såna här videor av oss, och blir sugna på att skapa eller liksom lära dig att göra den här processen och skapa din egna lista,
att vi gör någonting här i Sundhult så att du kan komma hit och få vara med och göra en egen sådan lista. Men till nästa film så får jag väl fortsätta och röja här och se, göra i ordning så att vi kan få in den där porten här så småningom och planera upp hur vi ska ställa verktygen och kanske då ha ett mellansteg med att kunna bearbeta timmerstockar här inne. Så jag har lite att göra, så jag sätter fart med det och säger hej hej från Sundhult.